Då ska vi skjuta in Termion 2 DXP50, alltså duon med två olika kanaler. En vanlig visuell kanal med 4K digital kamera och en termisk kanal. Det kommer kräva två inskjutningar för att få det här rätt. Och där man bör tänka på också att i och med att vi har två olika siktlinjer i förhållande till kärnlinje, så ska man skjuta på olika avstånd, så är det viktigt att man skjuter in en profil för varje avstånd i och med att kulbanan kommer att ändras lite grann. Inom 100 meter kommer det inte spela jättestor roll om vi skjuter på vildsvin i storlek och skjuter i vitalzon. Men kommer vi ut därefter så kommer kulbanorna börja diffa lite. Så det ska man känna till. Bra, då så. För att göra det här ska vi då skapa profil. Vi går in i huvudmenyn genom att trycka på den grå knappen på sidan. Därefter väljer vi riktmedel och nollställning. Klicka på den. Nu har jag då skapat ett avstånd på 80 meter. Men för sakens skull så skapar vi en ny. För att ni ska få se vad som händer. Och vi kallar den här för 83 meter, för det är faktiskt precis vart vi är. Och då kort trycker man för att växla mellan siffrorna här. Och så använder man scrollhjulet för att stega antalet meter. Därefter långtryck för att spara avståndet. Nu har vi namnget här avståndet som är A083 meter. Ser vi upp i högra hörnet. Det här siktet har varit inskjutet på ett annat vapen tidigare. Och nu ska vi skottställa den för det här vapnet. Så att det kommer förmodligen slå lite annorlunda. Då ska vi se här. Vi zoomar in bilden för att finlira lite från start. Och det gör vi då genom att välja förstoringsglaset med ett kort tryck. Där använder vi scrollhjulet. Och ett kort tryck för att bekräfta den förstoringsnivå vi vill ha. Därefter går jag upp till... Ja, vi kan strunta i det så länge. Vi tar och skjuter. Ser bort vi har träff. Linus. Jag kom. Skott. Träff 10 cm vänster, 10 cm upp. Ja, det är uppfattat. Nu då? Då går vi ner till snöflingan här. Här kan vi då sikta där vi riktade. Frys bilden med ett kort tryck på sidan. Ja, det var till lite så. Men vi har en hum om det. Vi kan ju till och med se träffen där borta. Nu går upp till de fyra pilarna. Använder scrollhjulet. Kort tryck. Nu då så har vi sidojusteringen är den första. Då ser vi med en vit pil som pekar på x-koordinaterna. Vi vill flytta vårt träffläge 10 cm vänster. Och från det här mildriktmedlet så ser vi den första punkten här. Motsvarar det avståndet. Där. Kort tryck för att växla över till höjd. Upp. Och här trycker jag långtryck nu. För att spara. Nu har riktmedel bytt plats. Nu går vi scrollhjulet ner till snöflingan. Trycker där en gång till. Och vi är tillbaks som sikta. Redo? Ja. Skott. Svårt att säga faktiskt. Bra, då har vi varit framme. Vi har kontrollerat träffen för vi hade svårt att observera den härifrån. Vi har träff mitt i korset. Något vänster, men det kan vara vingelmån, så att vi säger att det är faktiskt skottet inom en centimeter, så mer än godkänt. Vi ska nu skjuta in den termiska kanalen och då går vi ner till det här som står TD. Och kort trycker där, då växlar vi över till den termiska. Här ser vi att vi är lite ur fokus. Då har vi justerat skärpedjupet till det blir krispigt och tydligt. Där har vi det. Och sen så går vi upp till de fyra pilarna igen. Och korttrycker för att komma in. Ja. Det var det som gick för långt. Så. Där, korttrycker. Nu så. Kommer vi ta ett skott.
Och i och med att vi hade en träffläggsvändning vänster och upp, så borde det här vara ungefär samma. Linus? Kom. Skott. Ja. Träff vänster. Ja. 15 cm. 15 cm högt. Nej, vänster. 15 cm vänster. Och 10 cm högt. Okej, så det är lite mer vänster än vad vi hade senast. Ja, men check. Bra. Då så. Skruvar vi. Tio högt, sa du? Tio högt. Som sagt, man kan ju frysa bilden här. Jag vet att inte göra det. Nu vet jag att i och med att det är mildrikt mer, jag kan använda det som en bedömning. Då. Tio högt, sa du? Tio högt. Där. Sparar. Ett skott för att bekräfta. Skott. Träff mitt i. Träff mitt i. Strålande. Då så, nu har vi skottställt båda kanalerna. Då trycker vi ett långtryck på menyknappen. För att backa ur. Och vi ser nollningskoordinater nu sparade då. Och så långtryck för att backa ur siktet. Och långtryck igen. Och då är Termion 2 DXP50 skottställd.